Det blev en mörk julafton för många idag och fortfarande ikväll saknar 3000 hushåll i Uppsala trakten ström. Det är den efterlängtade snön som ställt till bekymmer i stora delar av landet. Elavbrotten var många när snötyngda träd knäckte elledningarna. Visst är det vackert, men det är inte helt problemfritt med snö. I natt var 12 000 hushåll utan el och ikväll är fortfarande 3000 hus norr om Uppsala strömlösa. Det händer faktiskt när det kommer så här tung blöt snö att grenar lägger sig ner på ledningarna. Men inom rimliga ekonomiska ramar så är det någonting som vi måste räkna med att det kan vi drabbas av. Går det då inte att förebygga och göra ett säkrare elnät som klarar av även svenskt vinterväder? Det är förstås en fråga om pengar. Jag måste säga att jag tror att det rör sig om flera hundratals miljarder kronor i frågan. För att då skulle vi ju då gräva ner alla ledningar i form av kabel i marken. Då skulle det naturligtvis vara säkert ur vädersynpunkt. Men jag tror det är ingen elkund idag som skulle vilja betala de summorna. Utan jag tror att det är trots att de här olägenheterna vi har med att drabbas ibland av elstörningar, att vi hellre tar de kostnaderna. Största problemen är i glesbygd där det är långa ledningar och få abonnenter. Utanför Boden var några hundra hus utan el i 3 dagar ända fram till idag. Och problemen är kanske inte över än. Det är ju så här att den här snön som har fallit nu, den har ju faktiskt då frusit fast i stor del. Och kommer en ny snö, då är det uppenbar risk att det kan bli nya störningar. Därför att den nya snön lägger sig på och då tynger grenarna ner mot ledningarna igen och åstadkommer avbrott. I Ryssland fortsätter kapardramat. Kaparna fick 80 miljoner kronor för att släppa alla kvinnor och flickor tidigare idag. Men pojkarna hålls fortfarande som gisslan ombord på helikoptern. Och kaparna kräver nu att få flyga till Iran. Kvar som gisslan i kaparnas militärhelikopter finns nu 7 personer, varav 4 pojkar. Kaparna valde att släppa alla kvinnor och flickor i utbyte mot lösensumman på 80 miljoner kronor som lämnades över i förmiddags. Helikoptern är fylld med sprängmedel och idag lyfte den från flygplatsen i riktning söderut men landade strax senare. Dramat inleddes i torsdags då kaparna stormade in i en skola, avlossade flera skott och kidnappade 12 elever. Som fördes till en militärflygplats i den sydryska staden Rostov. Kaparna befinner sig just nu i en stad cirka 40 mil från den iranska gränsen. Gripandet av de 3 Hebyrånarna i natt kan leda till att fler rån klaras upp. Vid en husrannsakan hemma hos en kvinna som häktas för medhjälp till rånet hittades ett amerikanskt automatvapen och kamouflagekläder. Vilka kan kopplas till andra brott enligt polisen. Rånarna kom över nästan 1 miljon kronor vid rånet men greps efter en dramatisk polisjakt i natt. De hävdar att de eldat upp bytet. Polisen hittade 80 000 kronor i stugan där de greps. Resten ska ha brunnit upp i kaminen. Och de 3 männen kommer att häktas imorgon. Det är många som känner sig ensamma på julafton. Inte minst barn som ligger ensamma på sjukhus långt från sina familjer. Men den här julen finns någon som tänker på dem också. Är vi inte framme snart? Ja, så här ser ju tomten ut för många barn i alla fall. Men för en del så ser han ut så här. Istället för släde kommer tomten med färdtjänsten. Mattias har haft svår epilepsi hela livet. Men för ett par år sedan drabbades han dessutom av medicinförgiftning. Och sedan dess är han i det närmaste totalförlamad och kan inte tala. Mattias om någon vet hur det är att fira jul på sjukhus. Och det var det som fick honom och hans föräldrar att bilda en stiftelse med ett enda mål. Att göra det roligare för barn på sjukhus. Pengar finns inte till sånt här idag. Det blir ännu mindre pengar nästa år och året därefter lär det inte finnas några pengar alls till sånt här. Så att jag tror att det som kommer att gälla i framtiden, det är de ideella insatserna även i vårt land. Kan man göra någonting för det barnet kanske som får ligga ensam beroende på att mamma och pappa kanske har 4-5 syskon till att ta hand om och är från Norrland eller nere från södra Sverige och inte
kan ha en chans och möjlighet att hälsa på det barnet. Ja visst, då ska man ju ta hand om det. Och så därför så traskar den här dagen huvuddelen av Mattias Håkanssons stiftelse iväg till ett av Göteborgs största julklappstempel. För att någon timme senare vackla ut igen med gosedjur, spel och annat som de fått till skänks och inslagna dessutom. Det känns skönt att man kan tänka på andra barn. Finns det inga begränsningar alls eller? Vi vill inte det, men det är klart det finns. Det är ju hårdare tider, det är det, men vi försöker så gott vi kan och de flesta företagen får vi respons. Det räcker ju knappt bilen till här. Nej, vi får åka i flera omgångar, men det gör vi så gärna. Det är vårt lilla bidrag att samla ihop det och samla upp det. Det viktigaste som jag personligen känner i alla fall, så får jag ge tillbaka lite av allt jag har fått av sjukvården. De har hjälpt mig med min son i alla herrans år. Målet är att alla barn som tvingas fira julen här på sjukhuset ska få julklappar, men inte nog med det. På varje avdelning ställs det idag på julafton också fram ett stort julbord som tiggts ihop från olika företag. Så som synes behöver nödvändigtvis en jul på sjukhus inte vara tråkig. Snarare är det nog så att det är den här julen som de minns bäst. I eftermiddags kunde norska brandmän släcka elden på det ryska tankfartyg som fattade eld utanför Lofoten i morse. Branden som började i fartygets maskinrum spred sig snabbt och rökutvecklingen var ett tag mycket kraftig. De 29 besättningsmännen klarade sig dock oskadda och nu ska ett ryskt fraktfartyg dra tanken hem till Murmansk. Den vapenvila som de stridande parterna i Bosnien hade kommit överens om i helgen har inte hållits. Svåra strider rapporteras från flera håll i landet, särskilt kring staden Sepce, där bosniska styrkor anfaller de kroatiska ställningarna i staden. Serbiska styrkor attackerar bland annat staden Tuzla, men också i Sarajevo har striderna rasat idag. 3 människor dödades och 39 skadades vid attackerna i morse. För första gången sedan det palestinska upproret började för 6 år sedan så kunde Jesu födelse idag firas ordentligt i Betlehem. Striden om huruvida den palestinska flaggan skulle få hissas utanför stadens rådhus eller inte stoppade inte julfirandet. Till slut vajade den palestinska flaggan i centrala Betlehem. En palestinsk aktivist satte upp flaggan på rådhuset på förmiddagen. Israeliska poliser försökte gripa mannen, men en folkmassa hindrade dem. I år är det första gången staden firar jul sedan det palestinska upproret började 1987. Tidigare låg julfirandet nere i protest mot den israeliska ockupationen. Men idag var det alltså fest och hela Betlehem var julpyntat. Det där måste ha varit fel inslag. Det var inte mellan Europa där det så vem som helst. Jag vet inte om vi får det rätta. Kan vi få det? Nej, det får vi inte. Så det var allt från nyheterna ikväll. Vi önskar er en god fortsättning på julen. Och så ses vi imorgon igen om ni vill. 19.30 och 22. John Lennons sista konsert tillsammans med Yoko Ono, Roberta Flack, Stevie Wonder. Från 1972 i Madison Square Garden. John Lennon sista konserten 20:12 ikväll. Vad är det som har 3 bokstäver och är alla glada och som tjuvstartar på annan dag klockan 10? Jo, det är årets största rea på tv, video, stereo, kontor och kök och tvätt hos Onoff. Och det är tjuvstart klockan 10 på annan dag.
Oceanus från Casio. Kronograf och alarm. Vattentät till 100 meter. Världstid för världsresenärer. Hos Stjärnurmakarna. Alltid med all riskförsäkring och riksgaranti. På satellitsekvensen ser vi en hel del moln över Skandinavien. Både vita högre moln som gett snöfall och gråa lite lägre moln som gett mest uppehåll eller bara lätta snöbyar. Rakt över Stockholm blev det en liten lucka i molntäcket och genom den har solen passat på att skina lite idag på julafton. Söder om Skandinavien ser vi massiva molnmassor som är på väg upp över södra Sverige. De molnen kommer att ge mer snö under julhelgen och i samband med det också halka och trafiksvårigheter. Snöfallet fortsätter norrut och når i natt upp över den sydöstra halvan av Götaland. Samtidigt ökar ostvinden och blir frisk eller hård ute till havs. Vädret i mellersta och norra Sverige förändras inte nämnvärt. Snöfallet fortsätter här mycket sakta norrut. På juldagsmorgonen snöar det på många håll i södra och mellersta Sverige och i Norrlands kustland. Vi varnar för halka och andra trafiksvårigheter. Vinden ökar och blir frisk eller hård i söder. Så gott som hela landet får minusgrader. Längst i norr blir det lokalt ner mot 25-30 minusgrader. Och det nya snöfallet fortsätter norrut under dagen och vinden ökar ytterligare. Allra sydligaste och ostligaste Götaland kan få ett par plusgrader och inslag av regn under eftermiddagen. Annars blir det minusgrader i hela landet. Till imorgon kväll kan det bli kraftigt snöfall och hårda nordostvindar. Främst i Skåne, Blekinge, östra Småland och på Öland och Gotland. I samband med det väntas stora trafiksvårigheter. I övriga delar av landet får tidvis lätt eller måttligt snöfall här och var. I Lappland kan det bli en del luckor i molntäcket och lokalt mycket kallt. Snöfallet med halka och stora trafiksvårigheter fortsätter i södra Sverige på annan dagen. Och det blir fortsatt frisk eller hård nordostvind i hela södra Sverige. I norr ger ett högtryck mest uppehållsväder och klart väder på sina håll allra längst i norr. Snöfallet i söder fortsätter även under måndagen men avtar troligen i intensitet. Även vinden väntas avta något. Högtrycken i norr ger mest uppehåll och på sina håll klart och mycket kallt. På tisdag ökar nordostvindarna igen i söder och snöfallet kan ta ny fart, särskilt i de östra delarna av Götaland och Svealand. I de allra sydostligaste delarna väntas plusgrader och inslag av regn i snöfallet. I norr blir det fortsatt högtrycksväder med uppehåll och kallt. Och på juldagen täcker ett omfattande molnområde stora delar av Central- och Östeuropa och södra Skandinavien. Spanien och östra Medelhavet får soligt och ganska varmt för årstiden, medan bland annat Italien och Grekland får en del moln och regnskurar. Tony, de är för bra. Kom igen grabben, nu är du. Ta det lugnt, vi är i fin form. Först ska vi äta Kellogg's Frosties. En del av en komplett frukost. De är great! Släpp ut honom tigen och visa vad du håller kan. Håller Kellogg's Frosties smakar gott. De väcker tigen i dig. Du som har fått spelet Insikt av oss. I år får du nya spännande spelversioner. Fascinerande frågor för vuxna. Och egna frågor för barnen. Insikt, världens kanske mest kunskapsutvecklande familjespel. Glädje och nytta under hela året. Trevlig helg från ett företag som tänker på dig. Vad är det som har tre bokstäver och är alla glada? Och som tjuvstartar på annan dag klockan 10. Jo, det är årets största rea på tv, video, stereo, kontor och kök och tvätt hos Onoff. Och det är tjuvstart klockan 10 på annan dag.